Hur och när människan kom på att man kunde göra glas vet man inte. Men glaspärlor och andra föremål som bevisligen är tillverkade av människohand finns sedan ungefär 5000 år. Glas är i sig ett lite udda material eftersom det inte består av kristaller som till exempel is, socker eller metaller. Man säger att glas är ett amorft material. Det betyder att glas inte smälter vid en bestämd temperatur utan helt enkelt blir allt mer lättflytande ju högre temperaturen blir. Och när det har blivit lagom sekt, ungefär som sirap eller som honung, kan man forma det hur man vill. När det sen kallnar blir det fast och hårt. Dessutom kan glas göras ofärgat eller genomskinligt, färgat eller ogenomskinligt. Glas är i grunden lätt att göra. Blanda aska och sand och smält ner blandningen. Beroende på hur mycket aska man har och varifrån askan kommer blir det svårare eller lättare att smälta ner blandningen och att forma glaset. Vill man forma glaset för hand behöver man ett stort arbetsområde. Vill man ha en snabb maskinell produktion vill man ha ett litet arbetsområde. De tre viktigaste råvarorna för glas är sand, kiseldioxid, kvarts, kalk, det vill säga kalciumoxid, och soda, det vill säga natriumkarbonat. Dessa tre grundråvaror blandas med andra ämnen för att ge glaset speciella egenskaper. Några tillsatsämnen har varit bly och arsenik, varför omgivningarna runt glasbruken ofta är starkt förorenade. Fram till 1970-talet blandade varje glasbruk sin egen glasmassa, men idag köper bruken färdiggjorda pellets som beställs från Glasma i Emmaboda och som tillverkas efter det enskilda brukets eget recept. Detta har radikalt förbättrat arbetsmiljön vid de enskilda glasbruken.